Inget, idag ska vi åka till Gävle. G-town, Gävle City, kärt man har många namn. Vi ska åka till min hemstad, där min mamma och pappa bor. Det kommer bli otroligt, det var alldeles för länge sedan jag spenderade tid med mamma och pappa och min bror och Jennifer och Aston. Och det är ju faktiskt så att lilla Aston fyller hela 2 år nästa vecka. Han föddes ju på min mammas birthday, så att de delar födelsedag, de fyller på lördag nästa vecka. Men vi ska fira dem lite i förväg nu med släkt och sådär. För att vi kommer vara i Marbella hela gänget när de faktiskt fyller. Jag har fan inte hunnit köpa någonting till varken Aston eller mamma, så det var ju bra. Men jag tänker att jag köper någonting till dem så att jag har att ge dem nästa vecka när de faktiskt fyller. Och sen är det ju Farsta där på söndagen efter deras födelsedag också. Så att det är mycket nu. Men det där löser jag. Jag kanske köper någonting till Aston idag när jag kommer fram till Gävle. För att jag kommer inte träffa dem förrän imorgon. Ja, ni lär märka hur jag gör. Idag kommer det bara vara jag, mamma och pappa. Vi ska bara ha en myskväll i huset och typ kolla på Idol och käka något gott. Alltså, och sen imorgon lite släktfirande som sagt hemma hos oss. Sen ska vi på hockey också. Och sen på söndagen så kommer vi åka på släktfirande igen, fast hemma hos min bror Jennifer i Falun. Så vi kommer fira Aston 2 gånger i 2 olika städer. Det är en värld. Det blir, ja. Ni kommer få hänga med bara. Men ja, jag vill bara låta er veta också att vi har en sinnessjuk tävling på Alexa just nu, där ni kan vinna ett presentkort på 10 000 spänn att hoppa för. Och det enda man behöver göra är att bara skriva in sin mailadress så är man med och tävlar. Så att jag lägger länken till tävlingen i beskrivningen, så kan ni bara skriva in er mail där om ni vill vara med helt enkelt. Och bara av att ni är med och deltar så kommer ni också få en rabattkod. Så även om ni inte skulle vinna de här 10 000 kronorna så får ni ändå en personlig rabattkod som ni kan använda. Så det var bara en liten pre-Christmas, pre-holiday gift från mig och Alexa-teamet. Men väskan är packad. Det här är ju för övrigt typ mitt bästa köp någonsin. Alltså jag har nog aldrig fått så mycket användning av en väska som jag har fått av den här. Alltså det måste ha varit 5-6 år sedan jag köpte den här. Och den används så flitigt, så att jag är verkligen så nöjd med det här köpet. Jag tycker också att det är så fint att mina initialer är liksom ingraverade. Så att den här följer med mig, ni följer med mig till Gävle. Cute. Nu ska det handlas fredagstaco! Mamma och pappa plockade upp mig från tågstationen och sen så gick jag och mamma in och köpte lite presenter till Aston. Och sen har vi varit och handlat. Och så fick vi precis höra från William, Jennifer och Aston att de kommer redan ikväll. Så att nu blir det en jäkla tacofest och idolkväll här, hela gänget. Så det blir skitmysigt. Blev ingen sova ut imorgon eller? Nej. Men det är ju bara mysigt att man får mer tid med lilla man. Så vi ska väl helt enkelt bara förbereda lite käk nu så att det är klart tills de kommer. Och sen blir det väl att käka framför Idol. Men det här vet inte jag om man får visa på YouTube. I den här familjen äter vi nej men jag kan inte visa det här. Älgfärs i våran taco. Men jag tror att de har sett bilen och jag kan göra dem så här. Let's make some guacamole. Look at this, we're ramen. Verkligen. Alltså kolla på det här. It's gonna be a good night. Har du tittat på så mycket bättre? Nej, jag har inte gjort det. Nej, inte visst. Vi tittade faktiskt till katt två år. Nu kommer Darin. Aha. Ja, vi sa hej och kravades. Men det var ju, jag blev ju lagom chockad när vi skulle sätta oss på en AV och så sitter han bordet bredvid. Ja, jag vill bara tacka dig.
papper. Jag håller på. Vad fan gör du? Jennifer, dyk upp kaffe. Man lyssnar typ inte. Jag blir lite bubblan här. Och sen så... Skulle du bara göra en liten time-lapse? Beröra. Hitta din bil. Jennifer, vad ger det? Så här äter alltså Mr. Aston Alborg Dollery sina gurkor. Vi ska göra en Aston special för dig. Aston, vill du ha en Aston special? Vad får du? Rulle, den skär jag. Gillar du? Jesus, det som jag aldrig har sovit för. God morgon, gänget. Vad bra. Lördag. Klockan närmar sig 8. Nu blir det frukost. Vad fick du nu för något då? Nu konkurrerar jag dig med falukorven. Nej. Fick du korv? Alltså det här är där shit alltså. Riktigt. Allt annat känns ju jävla. Här är då William Alborgs frukost. Ja, men jag vill ju äta som minst. Limpa med alltså falukorv och senap. Jag vill gärna på korrekt. Men jag fattar, det är ju julskinka man brukar ha när man gör ja, så här. Ja, men det blir smaken som julskinka. Nej, William, det gör det inte. Jo, Aston. Jag och Aston äter lika. Han äter inte på sig. Jo. Det är dags att få lite liv i det här facet. Men gud vad mysig kväll vi hade igår. Det blev väl inte så mycket filmat. Men vi hade ju inte sett på ett tag allihopa. Och nu har vi ätit en god frukost. Eller ja, Williams kan man ju ifrågasätta om de är god med. Och nu håller jag på att göra mig fin för att gå till lekparken. Get ready with me to go to the playground. Nej men jag tror vi sa det, så att Aston får leka av sig lite innan vi ska få besök. Vi ska ha ett litet släktkalas runt 12. Så då blir det lunch och fira mamma och Aston lite. Och sen klockan 3 så ska vi gå på... hockey. Brynäs match. Så det blir kul. Det var väldigt länge sedan jag var på en hockeymatch, ska jag gudar veta. Och nu är lite över den fasen i livet. Jag går ju inte i raggningssyfte nu som jag gjorde förut. Om vi säger så. Gud, alltså jag är besatt av rås. Jag använder ganska mycket. Men det försvinner ju liksom lite under dagen. Så att jag brukar alltid ta lite extra till en början. Men ja, det är väl dagens planer hittills helt enkelt. Sen får vi se vad kvällen har att erbjuda. För mig är det skitsamma vad vi gör. Jag älskar ju bara att vara här oavsett. Jag blir så lugn. Ni har säkert det på mig. Att jag blir, får ett helt annat lugn när jag är hemma. Det här var ett läppbalsam med lite färg. Så läpparna inte ser helt döda ut. And that was that. Uff, jag håller på att prova The Every, Kinsas hårgrejer. Du gjorde ett mål också, första för säsongen. Ja, det har vi varit upp till kryssen. Ska vi ta den här pinnen så vi inte sätter den i halsen? Jag tar den, ja. Lördag! Vi lyssnar på det en dag. Aston, du går snabbare än mig. Va? Är du klar? Man down. Nu blir det hem och förbereda lite inför gästerna. Eller? Ja. Ni hade hämtat mat redan? Ja. Ja, vi har beställt olika tapas tallrikar och Aston har fått en egen med kinderägg och grejer. Hoppas han är hungrig när han vaknar. Alltså kolla Astons skärktallrik, jag dör. Vattenmelon, vindruvor och kinderägg. Har han fått äta något kinderägg? Jag tror inte, men det är min gud. Det blir första. Lilla fruktfatet, Jesus, Jesus. Wow.
Alltså du har fått en brum. Ser du eller? Då så, då är vi på väg mot hockeyn i regnet. Och ni kan få en what's in my bag. Jag har alltså med mig Festis, russin. Och till sist så har jag med mig korv och köttbullar. Så nu kör vi. Oj. Vi ska gå en bit från där vi parkerar så vill jag bli dyngsura, men nu är det bra igen alltså. Nu hörni är vi hemma och det är äntligen dags för middag. Så vi håller på att steka kött. Vi har smashed potatoes i ugnen. Jag har gjort en liten pepparsås, en sallad. Det kommer bli så gott. Den här ska vi ha i lite feta ostpåsen. Men alla gillar inte det så vi tar det på sidan. Ja, men vi kan kolla på våra filmer. Linda, Aston, skål, grattis! Skål! Ja, vi når nästa. Hållningen. Vinka. Va? Vinka. Jag ska ge ett mysigt montage så du behöver inte se skräckslaget ut. Du kör liksom full Alexej fit. Alexej fit, yes. Hoodie. That's the best. Sweatpants. Yes. Du sitter så jäkla bra. Visst. Tjena pepparkakan. Jaha, men du, det var Aston som fick korv. Men det finns ju mer korv. Jag vet, ska jag slå, är det någon mer som har kontakt med det där? Okej, det lär bra. Det är väldigt mycket på den här kameran. Jag ska slå på den här. Titta. Aston fick ett spel i Nu vet du vad procent. Den där är, William. Blunda. Nu måste du så här blunda. Sitter vi. Haha, det ska jag ta igen. Ja, nu typ. Där är Aston. Tack för att du får låna det här. Men vad gör du? Hör du? Det är jag. Var det inte du? Ja, blunda. Därför du inte gömde det, för att du ska tro att jag inte behöver det här. Men nu lär jag gömma. Nu är jag i Chabon. Nu kommer jag an. Nu är det så där igen. Ta lite. Nej. Omvänd psykologi. Är det Williams? Ja. 100 000 nya människor. Vad hade det för betydelse? Norrköping skulle flytta upp. Nej, men du kan inte lägga med slut. Men då, grattis, jävligt stor. Jag visste att du skulle vara bra på något. Jag skulle lyckas med något. Det är riktigt. Då kan vi ha så här. Då hörni, har det duschats. Alltså vilka minns den här ikoniska morgonrocken. Det är så nostalgiskt att vara här för att det ser verkligen exakt likadant ut som det gjorde när jag flyttade hemifrån. Och så även om det var liksom 5 år sedan jag bodde hemma senast så hänger fortfarande de här fruktansvärda tavlorna här uppe som jag måste ha tvingat min mor och far att köpa och sätta upp
i mina tonår. Och här, alltså det här ser ju så ego ut. Dock är det ju sjukt fint att någon har målat av mig. Men att liksom sätta upp sig själv på det här sättet i sitt eget rum. Jag vet inte, det finns ju mer. Här har vi en till. Här har vi en till. Alltså, det här. Och här har vi liksom 50 par skor som bara står här. Som jag förmodligen aldrig kommer använda igen. Jag måste typ ta någon dag och komma hem och bara rensa upp här alltså. Här i mitt sovrum har vi min playbutton för 100 000 subscribers. Jag har liksom mitt pris från guldtuben 2014. Alltså. Men ja, man älskar ju att komma hem som sagt. Men nu tänkte jag avrunda faktiskt. Jag ska fixa mig i ordning igen nu och sen ska vi åka mot Falun för Astons andra firande. Och det kommer liksom vara med Jennifers familj och släkt. Så jag lär inte vlogga jättemycket där liksom. Så vi ska åka till Falun nu, sen ska vi tillbaka hit till Gävle och sen ska jag ta tåg här ifrån Gävle tillbaka hem till Stockholm. Så det kommer bara bli ett jäkla massa åkande för mig idag. Så det blir nog inte så mycket mer innehåll helt enkelt. Men de här hemma Gävle-vloggarna blir en jävla kontrast från mina vloggar i Stockholm. Men det är väl också det som är livet och det som är härligt. Jag hoppas ni också tycker det och uppskattar de här lite mer lugna chill-vloggarna. Där det kanske inte händer så mycket, men ja, men vi säger så. Så kanske vi ses från Spanien nästa gång, för att vi åker ju på fredag redan. Puss från mig och hela familjen. Hoppas att ni mår superbra.